sant. Tjasså? Hur vet du det då? Har du någonsin snackat med en flodhäst till exempel? Du är väl ingen doktor Dolittle heller? En sketen blindtarmsoperation, det är väl ingen. Va? Det är väl ingen märkvärdigt. Jävla amatör. Jag har 38 stryng här, men det är ingen som mosar mina potatisar eller skalar mina apelsiner för det. Vad är det för en lustig krabat? Är det inte Snurre Sprätt, va? Äschby, stå inte och läs över axeln på oss. En blindtarmsoperation, det är väl inget unikt, va? Jo, om man kommer in för bröstsmärtor så är det det. Säg bara till om det är något mer jag kan göra för dig, Rutger. Så... Nej, tack. Jo, Patrik, det är en liten bagatell bara. Kan du titta ut genom fönstret om det står någon man där nere och väntar? Mörk, skäggstubb, ljus kostym. Det är tredje gången du frågar, Rutger. Kanske är maffian. Nej.